Hej, välkomna hit till Västerbottensteatern. Här på scenen sitter unghästen. Jag heter David. Jag heter Mattias. Jag heter Niklas. Och Matilda. Nej, men vi kanske ska ta en rundtur. Ja. Ja, men mat. Alltså, det är tänkt då att publiken ska äta samtidigt som de ser föreställningen. Så att nu håller vi på för fullt här. Det luktar jättegott här. Så här. Ja. Och med en glögglag med närproducerad lök. Ja, alltså jag skär sillen här i exakt lika stora bitar. Ja, just det. Mm. Ska vara rättvist. Ja. Och vad är du för något? Det är frigående sill. Precis, och som man märker, man lägger lager på lager. Så att det är som en lasagne. Fast med sill och lök. Ja, ja. Precis. Mm. Det är en väldigt, väldigt klassisk västerbottnisk tradition. Traditionell. Då får den här stå då. Ska vi ta lite av det vita? Ja. Är det något speciellt man måste tänka på när man spelar för folk som äter samtidigt? Det är väl om att man ska be någon prata, att be dem svälja innan. Just det, så att man inte spottar på den mat på den som sitter bredvid. Nej, men det kan ju bli jättetråkig stämning. Mm. Impro-show med mat och musik. Ja, och visst. Per Wernolf regisserar. Mm. Lina Särning har gjort en jättefin scenografi. Och så hela det här rummet kommer att byggas om så att det blir... Ja, traditionsenligt. Premiär 13 november, sen spelar fram till 21 december. Mm. Mm. Här på Västerbottens teaterns stora scen, Unghästen. Ja. Julshow, va? Eller? Ja. Det kanske... Ja.